Tjoliho, era gamla strumpor! Snorstrumpor! Ja, precis. När man är förkyld och snyter sig i en strumpa. Det här är en karta där vi ska skapa creepers, du och jag. Vi ska skapa dem från grunden! Jag heter Kem. Ja, du heter Kem. Det står här över ditt huvud. Kem i Power 1. Då vet man att du är liksom the OG Kem, för att du heter 1. Ja, precis. Ja. Så på Bedrock och Xbox står det en 1. Om ni ser mig någon gång, vet jag, då är det en 1. Exakt. Öppna kista, Kem! Öppna! Det är du som är OG. Vi ska plocka lite grejer här. Jag tar allt. Jag plockar med mig lite skit här och så får vi se vad som händer. För nu, jäklar, ska vi in i creeperfabriken. Och hålla på här. Jag tror att det här är den. Jag tror det står creeperhuvud där uppe, ser jag. Men vadå? Vi fick varsin kista, va? Ja, precis. Det är samma grejer i dem. Så det är bara att plocka på dig allt. Ja, okay. Så har vi det. Tänka på. Jag tar bara med 2 tridents. Jag tar bara med alla tridents. Jag tog så många. Ja, jag tar 2. Det är väl ingen recall på de här, så att säga. Nej, jag glömde pilbåge, så tar vi den. Nej, men det får inte jag. Nej, så. Nu har jag allting. Ja, nej, jag tror att det blir nog bra som det. Vi har raketer också, eller någon sorts silo kanske, jag vet inte. Ja, det kanske det är, ja. Men vi går väl upp här och så. Alltså, vi ser ju redan nu, de som har eagle eyes, ni kan se creepers springa omkring här i världen. Ja, de finns lite överallt. Det där har vi en teleporterings creeper till exempel. Ja, det där, ja. Ender creeper. Precis, så kommer vi skapa de här. Oh! Oops. Och de går överallt. Kom du. Kom du, går vi. Det här kommer bli spännande. Men frågan är, behöver Minecraft de här creeperna? Ja, jag tror det. Jag tror att de behövs i spelet. Jag tror det. Vi fix. Vänta, jag vill trycka här bara. Vänta. Det här. Vad händer? Oj, vad händer? Nej, men på riktigt, det var inte smart. Ah! Nej, det gick att trycka. Ja, det var inte bra gjort av dem. Fast det kanske var meningen. Fast man spränger upp alla maskiner där inne. Aj då. Hörde? Det var jag som sköt på det, för jag höll på att skjuta på honom där. Det var okej, okay, så nice. Får jag äta ett äpple då? Ja, det hjälper. Så är det bra. Okej, okay, då har vi då lite kontrollpaneler och skit här. Vi har en creeper där, creeperdelar här, va? Ja. Nej, men de ligger helt döda ju. Jag tror kanske bara att de inte är färdigställda än, så de är nog inte döda. Mäh, crap. Okej, okay, vad har vi mer här då? Vi har något. Åh, titta här, vad fint. Åh, oh, nice. Den kristallcreeper. Ja, iskrepp. En iskrepper, ja, så kan det vara. Oj, oj, hoppsan. Slog du på grejen eller? Så. Nej, vad är det här? Det var ett ägg. Spawn control panel. Det var roligt. Så det är en mob det här, typ. Ja. Det var inte meningen riktigt så. Det här också var mobbda, tydligen. Ja, vad roligt. Det var lite annorlunda. Ja, nu fortsätter vi. Vi har någon rullband här, va? Här är det. Ja. Det är sån här. Man kan dra i spaken här. Det. Ja, det gör det. Det är lava creeper. Ja, vad är det här då? Det är typ emerald. Nej, kanske super creeper om slag. Ja, och här spindel creeper. Äckel spindel creeper. Oj, man kunde hoppa ner där. Jag vill börja. Jag vill börja skapa. Oj, man kunde. Jag tar med mig rullbandet då. Ja, jag med. Så. Den heter Factory Machinery 1. Nej, nu får vi sluta bråka kartan så här. Jag tror att typ här är ju en bra gissning på att vi ska gå in. Ja, och det är ju utropstecken här. Så ja, vi kör. Vi går in här. Så tittar det vi. Det tror jag. Ja, så inte ett parkour bara så blir jag nöjd. Jo, i början. Det fanns en robot i början förresten där uppe. Han sa att vi skulle hämta olika grejer. Jag har ju inte den listan på mig, men det var så här. Man ska man ska hämta olika gunpowders av olika slag. Hur tänkte de här? Nej, jag vet inte. Det gjorde de nog inte. Här bara, det spånar bara massa bajskorvar. Ja, massa bajskorvar. Nu slängde jag grejerna så du går in i dem där. Okay, nej, men du. Vad har vi här då? Bra. Här har vi faktiskt Mutant, Ender och Blaze står det här. Och sen har vi, vi har alla typer av. Nu kanske man här. Kreppers. Alltså, kommer man få igång de här rullbanden så vore det jävligt häftigt. Du, nu har du höga förväntningar, du. Ja, jag tror jag har. Jag trycker på mutant. Ja. Och då lös båda lamporna. Men alltså, jag kan äta, ja. Det är helt. Jag blir aldrig mätt. Inte jag. Jag tror det är en bedrock-grej. Det kanske skulle hända någonting här. Absolut. Jag hade ju tänkt att man kanske skulle sätta igång och få lite uppdrag och hämta saker och så. Men vi får nog göra det. Jag hoppa ner här. I värsta fall om det känns broken, alltså, då är det bara att vi går in i creative typ och bara kötta creeper. Ja, bara spåna fram och kolla vad de har för roliga små creepers. Ja, precis. Men vi tittar vidare. Nu är vi nere i hallen igen, i alla fall jag.
Jag hoppar bara ner ur det. Nej. Jag vill ju... Hit går vi då. Ska vi se. Ja, det finns fler utropstecken här borta. Ja, vi går dit. Ja, vi går. Vi går dit. Ah. Där och där. Tyckte du var där du var? Där, jag går till dig. Jag kommer till dig. Shit, ja. Nej, det är bara liksom... Ledda ut, va? Ja. Jag vill gå tillbaka till roboten i början. Och så ska vi se vad han säger. För han pratade med en. Och så sa han så här: du ska hämta 6 stycken big gunpowder, typ sa han. Och det kanske är så att vi måste gå och slöja dem utanför här. Ja, jag tänkte också det. Om man dödar creepersna utanför så får man de här olika typerna av gunpowders. Och sen kanske prata med roboten igen. Vi får se. Nu är det en sån här äckelspindel med 4 huvuden där. 4 huvuden? Around the factory there are many different types of creepers. I need you to bring back various amounts of their gunpowder. You will get a diamond for each task you complete. Okej, okay. Så... Nu kommer en creeper här. Så försöka mörda han då. Går det ens? Vi kan skjuta såklart, ja. Oj, nu är skelett bakom också. Bajskotte. Så, nu fick vi någon typ av gunpowder här, ja. Okej. Okay. Ja, det är jättebra. Men den försvann direkt i inventoriet. Så jag har ingen koll på vad vi har fixat. Du har prutt omkring dig. Ja, du är med. För att vi har käkat äpple, tror jag. Aha. Jag tror det. Nej, men jag tycker vi går på äventyr. Så det är det enda jag har att säga. Vi går och äventyrar oss. Ja, det står så. En blaze gunpowder. 2 vatten gunpowder. Skulle leta efter vatten creepers. Då, vad har vi mer? Ender och giant. Där du har där då. Här har vi en vatten, tror jag. Kan det här vara vatten? Eller is eller något. Vi får se. Vi mördar och hoppas på bäst här. Ja. Men jag får inte skjuta längre. Och där försvann de, va? Nej, jag har det lila. Jag vill inte. Här. Testa och ta upp den. Vi ska se. Där. Den heter Frost Gunpowder. Inte för mig, men det är för samma. Och den står inte. Du kan få tillbaka den här. Den står inte. Det här måste vara en giant då. Wow. Läsk. Läskepladesk. Ja, den där var ju riktigt läskepladesk. Där har vi nog. Men gud! Vi mördar av alla. Oj, oj, oj! Vad händer där då? Det blir massa lava här. Ja! Sprängdes en lava creeper. Jag ska ju hämta gunpowder och sånt, tänkte jag. Kom det bebisar där också, eller? Jag tyckte det var små bebis... Oh, jäklar! Nej, men alltså jag klarar inte av det här. Det är för snusk. Det där var en riktigt äcklig creeper som spränger upp såna här. Men nej, det spräng... Det smälter ju gunpowder. Vänta. Tack. Och så kommer det till creeper bakom. Jag vill ju bara plocka upp allting. Det är det. Nu har jag den där giant creeper. Är det en blaze creeper? Vad äcklig, det är ju värsta kombinationen. Värsta kombon. Nej, värsta kombon är ju faktiskt den där poison spider creeper. Den skulle jag inte vilja möta på riktiga spelet. Nu har jag blaze gunpowder och mutant gunpowder. Och vi ska få 4 stycken blaze gunpowder. Men de kanske försvann från inventoriet för att jag just hade... för att vi fick tag på alla, kanske. Så kan det vara. Jag vet inte. Att den sög in. Vi får se. Oj! Smörja den här lavan, då. 2 lava... Det står inte med något med lava här. Men giant fick vi det. Det fick vi, där, 3 stycken. Nice. Oh. Och sen frost. Fler. Vi ska 5 stycken giant ska vi ha. Oj, jäklar med låda. Ja, men det finns mer här. Vi skjuter vidare. Vi mördar av dem. Vi skjuter. Där har vi en giant. Nu jäklar. Oh. 2 stycken. Gå på creeper jakt. Tror du att det bara är alltså en vanlig creeper som sprängs? Alltså giant. Oh, jag tror faktiskt det blir en stor atomexplosion, känns som. Läsk. Och jag är inte redo att prova än riktigt. Vi kan göra det sen. Men här har vi vattencreeper, den är genomskinlig, kom och kolla. Där ja! Vad rolig den är. När den sprängs, då borde det bara bli vatten då. Mm. Ah, tar vi upp dem. Så plockar upp allt det där, ska vi se. Ja, bra. Giant gunpowder. Vill du slänga det på mig? Ja. Ska vi se, då har jag 3 stycken nu. Och nu har 4. Då måste vi hitta mer giant. Ja, mhm. Blaze! Den skjuter ju som Blaze gör också. Vad äckligt! Usch, vad äckligt! Den här, vad är det här? Jag glömde. Var det mutant kanske? Den som har 2 huvuden. Den där måste vara mutant, ja. Den har någon jävla svamp på halsen också. Typ. Fick du någonting? Nej. Får man inte dra vallar då?
Nej, men det är väl som vanlig creeper. Liksom, du, det droppar inte av alla. Nej, precis. Här är en vanlig creeper. Det är ju giant spawn här. Jaha! Ja, men då stannar vi kvar här då. Där har vi giant, ja. Precis. Mm. Och en blaze uppe där i trädet. Jo, jag vet. Jag ignorerar den. Ja, fick den. Fick du någon gunpowder? Ja, kvinn. Babys. Ett slagsdod. Hallå, kom då. Ploppa fram då. Twerka fram den här. Twerka fram creepen då. Åh, oh, du kommer den. Åh, jäklar, jag vill inte stå vid den där. Mamma, oh, damn. Den alltså spindelcreepen, den var ju, den var fan värst alltså. Usch. Nu ska vi se, då har jag alla dem. Då har vi... Nu försvann de dock inte från inventoriet, men kanske måste gå till han. Här, då man vänta. Jag går till, till roboten. Ja, ah, så... spring! Vart har vi, vart var vi i början? Här borta. Här, kom. Kom, sitt. Oh my god, jag vet faktiskt inte. Den här kartan beskrev sig själv som att det här skulle vara en creeperfabrik och man skulle bygga egna creepers. Men här är en sån här pillager. Ja, oh, jag har sett dem. Förstör jag dem. Verkligen. Ja, än så länge känns det lite broken för oss. Men alltså, jag tror inte att det är broken. Jag tror bara en dålig beskrivning av kartan. Ja. Kom då. Åh, den här gillar jag inte. Äcklig, det ser ut som en raket. Alltså, ser den här svarta, den här, hur den går med benen. Ja, fast alltså, du måste möta en poison spindle spider. Nej, nej, det vill jag inte göra, nej. Det var jättesnusk på den. Well done, come get another task. Precis. Har du fått en diamant? Ja, det fick jag. Mm. Fick du också? Ja, bra. Då trycker vi på roboten och så står det new task. Då ska vi se. Okej. Okay. 10 frost. Alltså det står ju bara massa skit i chatten. Ja, håller med. Det finns ingen. Okej. Okay. Den är jättedåligt gjord den här kartan. Nej, alltså för vad är... Nu ska jag förklara det här för dig, Davan. Jag ska inte vara ledsen, men jag tror att det här är bara att liksom, de vill köpa av sina creepers liksom. Ja, de har exakt. Creepers. De har gjort asbra creepers, coola modeller, bra funktioner på dem. Men beskrivningen var gå in i creeperfabriken och bygg din egen creeper. Ja. Det tror inte jag att vi kan göra. Det tror inte jag heller. Men det finns en creeperfabrik, men funktionerna i den funkar inte. Mördaren! Jag vill gå in igen. Jag vill gå in och titta i creeperfabriken. Jag ska bara titta. Okay. Jag tänker, ska man betala med diamanterna för att få saker att funka? Det var typ så jag tänkte. Ja, det vore ju för sig bra. För annars har man ingen användning av diamanterna. Nej, mer än att, ja, du vet. Vem vill inte samla diamant så här? Där har du spindeln! Oj! Det är skitäcklig. Lapis. Oj, nu gick jag fel. Knasboll. Av ett fult illaluktande skelett där. Okej, jag går in här, här. Ah, nej! Släpp ut mig! Släpp ut mig! Vadå? Åh, vad äckligt det där var! Nej, oh, gud, jag gick in där och spavar. Panik! Åh, jag fick ta panik! Okej. Okay. Dabbe. Där var det! Det var så äcklig! Nej, nu är jag utstängd, så det är bra. Nej, men alltså, jag hjälper ju inte dig. Det är bra. Nej, men vi har ju inte liksom hittat någon panel eller någonting så här. Insert diamant here. Nej, nej, jag letar febrilt. Ja, men så här klickar jag med diamanten på den här. Nej, okej, okay, här klickar jag med diamanten överallt. Och jäklar, här var det ju söndersprängt. Ja, vi har ju sprängt lite grejer överallt. Fan, vi är bäst alltså. Vi är fan bäst. Men sen, på alla dörrar, sen leder ju ut bara. På bakgården. Ja, som sagt, jag letar febrilt här. Och på övervåningen då? Ja, här uppe. Nu är jag tillbaka här med alla kontrollgrejer. Så då ska jag spåna Blaze. Ender. Möjligt. Ja, just det, precis. För det fanns knappar där man kunde trycka på. Men spånas de i världen då bara, så man kan ha sönder dem. Ja, man jag tror det. Sen bakom här så finns det Water Creeper, Lava Creeper, Frost. Spider. Ja. Knasigt, Kim! Ja, nu är jag på taket. Vad helvete. Oh, fan vad bra. Alltså, om du vill så vi kan bara så här spåna fram creepers så. Ja, vi kan bara trycka. Vi trycker på alla här så kör vi. Trycker. Ja, det har jag gjort redan. Ja, det var okej då. Så då gör det ingenting att jag trycker lite mer då? Nej, det tror jag inte. Ja, bra. Ta sönder lite glas här. Åh, ja, nu vet jag vart de spånas. De spånas ju här inne. Gör de det? Ja, det är fullt med creepers här inne nu. Det märkte inte jag. Som jag trycker på massa mutant här. Mm. Så lyser ju Ender upp också. Så båda... Och där ja, där har vi dem. Japp.
Där har du spindeln också. Fy fan. Usch. Usch, den är så snabb också. Ja, kolla här då. Usch. Nej men kan jag vakta dig? Åh jäklar vad skit det blir. Och lava helvete. Nej, Kem, du vetenskapsman, nej! Nej, det kryper här nu på spån också. Ja, jag har haft roligt, han har haft roligt. Tumma upp videon, vi hörs imorgon, hej då! Hej då!